100 meter kvar till start. Det har börjat illa för 14, Far From Over. Även galopp för 4, Can We Nix, innan bilen släppte fältet. Kenneck är snabb ut. Han har 3 Bugsy som tar hand om ledningen. Utifrån kommer nummer 6, Jeppas Tarpon. Ännu längre ut, nummer 7, Beethoven. Galopp för 5, No Limit Lama. I ledningen 3, Bugsy. Utvändigt där 7, Beethoven. Tredje rygg på ledaren. 6, Jeppas Tarpon. Tredje invändigt för 8, Twigs Got You. Kristoffer Eriksson ut i tredje spår bakom 1, Ninjas Boy. Ut som andra häst i andra spår, 9, Ekos Future, samtidigt som 1, Ninjas Boy. Är på väg fram utvändigt ledande 3, Bugsy, som har öppnat 500 meter på 1.14,8 och med 2 varv kvar till mål av en ny ledare. 1, Ninjas Boy. Kristoffer Eriksson har nu ledningen. Vi ses om tredje häst i andra spår, nummer 2, Alfas Kennedy. I dennes rygg nummer 11, Global Agreement. Där bakom 10, Violas Jack, som har positionen som femte häst i andra spår. Som femte häst på innerspår där sitter Carl-Johan Jeppsson, placerad bakom 13, Icarus Boko. Har i sin rygg Mikael E. Andersson, som sitter upp bakom 12, Milos Ganador. Men det är ett Ninjas Boy, Kristoffer Eriksson, som leder. Kommer strax upp till passering 1000 meter. Vi passerar 1000 meter på 1.16,3. Då är det Joakim Lövgren och 2 Alfas Kennedy som avancerar framåt i tredje spår. Och det är ju svårt att avancera bakåt, så det är klart hästen går framåt om den avancerar. Vi ser även haren finns ute vid jabbskylten just nu, men den befinner sig där, så det är lugnt för hästarna. 1400 meter kvar till mål. 1 Ninjas Boy, Kristoffer Eriksson, nu med sällskap av 2 Alfas Kennedy. Fjärde utvändigt för 11 Global Agreement. Vi har som sjätte häst i andra spår, 15 No Limit Lama i dennes rygg, nummer 14 Far From Over. I kapp efter sin inledande stormgalopp har vi även 4 Can We Nixie. Ett väl samlat fält när vi passerar 1500 meter på 1 Ninjas Boy på 1.15,9. Då är nummer 14 Far From Over som första häst i tredje spår, får ut framför sig nummer 11 Global Agreement. 900 meter kvar till målet. Ninjas Boy leder. 3 Bugsy finns i ryggen. Utvändigt ledaren 2 Alfas Kennedy. Tredje invändigt 6 Jeppas Tarpon. Tredje utvändigt för 7 Beethoven. Som först häst i tredje spår nummer 11 Global Agreement. Strax passering 2000 meter med ett Ninjas Boy i ledningen. Vi passerar 2000 meter i kvällens sjunde lopp på 1.15,4. Ut som andra häst i tredje spår, nummer 9, Ekos Future. 500 meter kvar till mål för ett Ninjas Boy. Har i ryggen nummer 3, Bugsy. Som tredje häst på innerspår 6, Jeppas Tarpon. 2 Alfas Kennedy försöker. På utsidan har han 11, Global Agreement. Men det börjar bli lyckligt långt fram till ett Ninjas Boy som leder. Galopp för 2 Alfas Kennedy. Galopp då även för nummer 1, Ninjas Boy. Hastig galopp för ledaren. Istället är det Bugsy, nummer 3, som har greppet. Uträckt i andra spår, nummer 6, Jeppas Tarpon. Johan Untersteiner kastar då ner. Nummer 8, Twigs Got You via open stretch. 3 Bugsy leder. 8 Twigs Got You försöker. Jeppas Tarpon försöker. 50 meter kvar till mål. Bugsy eller Twigs Got You. Det är Bugsy. Kan jag ge det i Danmark? Diskvalificerad nummer 2, Alfas Kennedy. Too much.
Resultatlopp 7. Här vann nummer 3 Bugsy Kenneke. 2 i mål nummer 8 Twigs Got You, Johan Untersteiner. 3 i mål nummer 6 Jeppas Tarpon, Johan L. Sundgren. 3-8-6. 3 Bugsy är uppfödd av Menamma Stuteri AB på Ekerö. Äger och gör 1887 Consulting AS i Danmark. Kenneke tränar och kör.